Vem har städat i mitt rum? Den som har gjort det var ganska dum. Nu hittar jag ingenting. Och vem har städat i mitt rum? Okej, det var stökigt, jag håller med. Men jag hade ju en ordning som inte gick att se. Vem har dammsugit här? Jag måste veta vem. Och plockat undan och gjort fint. Vad är min burk med slime och slem? Okej, en ledtråd hittar jag här. Ett grått hårstrå i min affär. Det är inte helt okej att städa bort varenda liten grej. Och mina gosedjur, nu hittar jag ju bara sju. Och var är min lilla vampyr? Jag måste ha den nu. Och pinnarna från skogen, om de är slängda flippar jag. Öl under läggen från krogen behöver jag idag. Vad är mina kaplastavar? Och min dödskalle keps. Och lådan med blade. Och mormors peruk. Min stickade duk. Den fina lila menar jag. Och mina transformers ligger ju bland legos. Vem har städat i mitt rum?